Hur skulle du sammanfatta det? Ja, det var ju, det, Som en konstig mix, får man ju ändå säga. För det var ju liksom, först var det lite tal och lite utfrågning av två utfrågare. Och sen öppnades det för frågor från närvarande presskåren, som var enorm. Och så var det dessutom då inslag av, av diverse frågor, från, till och med från fronten och från vanliga medborgare. Det var, liksom, det var allt i ett. Mm. Kan man säga. Ja. Ja, du nämnde ju det att det kom ju frågor till och med från fronten i kriget i Ukraina. Och så här såg det ut. Och som ni kan se har de här soldaterna har då ett emblem med Putins ansikte på. Varför vill man visa upp det här? Marco? Ja, det var nytt för mig. <coughs> Jag har inte, <coughs> inte sett nåt liknande. Och... Jag kan inte tänka mig något annat än att det har att göra med presidentvalskampanjen. Att nu är han officiellt så att säga, ute på banan och måste på olika sätt då dominera hela medielandskapet. Han är ju inte en person, han ställer aldrig upp i debatter, han gillar inte att vara ute bland folk. Men det här måste vara då ett nytt sätt att... att markera att vi slåss inte bara för fosterlandet, vi slåss också för vår president. Och det kan vara effektivt. På vilket sätt kan det vara effektivt? Jo, men Det, det, det finns ju eh, så en tradition i Ryssland att man, förknipp, man förknippar ju fortfarande andra världskriget oerhört mycket med Stalin. Det har gjort att Stalin liksom har rehabiliterats i efterhand. Även om alla vet att han var en ganska förfärlig ledare, så är det ändå så. så att, att framgång i krig är viktigt som en statusmarkör för en rysk ledare det är ingen tvekan om, och det är det Putin försöker åstadkomma. Här. För Magkänslan är ju ändå att det som visas upp under den här pressträffen och när han svarar på frågor, är godkänt i förhand. Är det så? Ja, det kan man nog säga. Det är i alla fall inom ramarna för... Det, det får inte hända någonting oförutsett, kan man säga. Och det modereras ju ganska tydligt. De här kamerorna som är ute bland allmänheten är ju inte på gator och torg, utan det är utvalda personer som får ställa frågor. De kan ha skickat in begäran om att får ställa de här frågorna i förtur. Men, men, nej men det är ett regisserat skådespel och det är huvudsakligen riktat till den egna befolkningen. Att vi också får vara med och kika, det är inte huvudsaken i det här sammanhanget. Men kan man till och med då tänka sig att de här emblemen på soldaterna är placerade där? Ja, det är jag övertygad om. Men hur, hur nytt det här och hur utbrett det är det, det vet jag inte. Du och jag kikade ju på nätet innan vi satt oss här och kunde inte hitta att de här har funnits förut. Så att Det tyder på att det här är någonting nytt. Men har det förekommit nu i tv så kommer det att fortsätta. Det kan man vara helt övertygad om. Mm. Och Putin han svarade ju också på frågor från ryska invånare. Och En av frågorna lät så här. I patuk. наших мужчин, которые готовы защищать интересы Родины с оружием в руках, не сокращается. Но всё, все вместе будет под полмиллиона человек Вот до конца текущего года. Ну зачем нам мобилизация? Поэтому на сегодняшний день никакой необходимости. Ja, det där var då Putins svar på frågan om man kommer mobilisera fler ryska medborgare och alltså skicka dem till fronten, till kriget där. Och Putin menar ju att det kommer man absolut inte göra. Vad tänker du om hans svar? här? Ja, för det första tror jag att det är en grov överdrift, det, det han kommer med. men det, går, det kan ingen av oss kontrollera. Att det skulle vara, han nämnde någon siffra väldigt nära halva miljonen, 480 000 eller nåt sånt. Här. Det vi vet är ju att det är impopulärt med mobilisering. Mobiliserade soldater har dåligt rykte. De, är, de blir mest till kanonmat därför att det tar tid och Ryssland har inte riktigt resurser att uh, utbilda nytt folk. Vad som ligger närmare sanningen är att förlusterna är enorma. De behöver fylla på överhuvudtaget. och de trupper som är där behöver roteras, de behöver vila precis som det är på den ukrainska sidan. också. Det är krigströtthet på båda sidorna. Och det vi hör från Ryssland är ju att man på olika sätt försöker fylla på även med folk som egentligen inte alls hade tänkt sig att hamna vid fronten. Alltså det är gäststudenter, gästarbetare, människor från grannländerna som råkar befinna sig i Ryssland, erbjuds ryskt medborgarskap mot att de också låter sig mobiliseras. Mm. Men Hur känslig är den här frågan, då, apropå att han ställer upp för omval nästa år? Ja, men det är det, en av de känsliga frågorna. Det är ju, och man vill på varje sätt förhindra några som helst oväntade händelser i samband med det här valet. Och den, den, det kanske man fasar mest för är väl inte att Putin kommer att vinna det vet alla. men till exempel ett dåligt valdeltagande är ett bakslag. Det skulle inte ge den legitimitet eh, som finns. Och Då gäller det att få ut alla som man har kontroll över. Och då är till exempel Försvarsmaktens folk de får sina små Putinmärken för att också lojalt ställa upp och rösta på sin president. Mm. Vi ska prata mer om just det här valet. För, för de som är kritiska mot Putin har det ju, som vi vet, varit svårt för dem att få ut sin kritik. Men de här skyltarna, som har setts i den ryska huvudstaden Moskva står det gott nytt år. Men om man går in på den här QR-koden som också syns på skylten så kommer man till en sajt som heter Ryssland utan Putin. Och det är då anhängare till den fängslade oppositionspolitikern Navalny som ligger bakom den här kampanjen. Malcolm Dixelius, att Putin då på ett eller annat sätt har blivit lurad i sin egen huvudstad, hur tror du han reagerar på det? Ja, jag tror att han är fly förbannad över att det här överhuvudtaget är möjligt. Alltså, men, men det är ju att det här att det finns en internetgeneration i Ryssland och, och det är ju de som Navalny då och då har lyckats mobilisera. Och de är uppfinningsrika. Han, han, han har använt sig av olika sorters trick. Och ett av de tricken tidigare har ju varit att gå och rösta på vem som helst utom på Putin-anhängare. Och så har man på det sättet lyckats avsätta folk i lokalval och så. Men att detta skulle lyckas på presidentnivå, det är helt osannolikt. Alltså det, det här är en irritation och kanske ett exempel på att det finns människor med uppfinningsrikedom från en annan generation och ett annat sätt att tänka än, än dagens ledare. Det kan få effekt nästa gång det blir lokalval. Mm. Då kan den här sortens fiffigheter löna sig. För det ska ju sägas också att De här Skyltarna de plockades ju ner väldigt fort, så snart man upptäckte det. Men generellt, när det gäller kritiken mot Putin inne i Ryssland hur ser den ut nu? Ja, men vi vet ju att det, det kommer att vara en hel hoper alternativa presidentkandidater. Det behövs ju för att han ska ha legitimitet. De flesta av dem som anmäler sig nu inte de –de flesta, men i alla fall ett påtagligt antal– de är ju mer militanta än Putin. Det är liksom högerfalangen i högerfalangen, eh, bland annat en av de ledarna för, för eh, motståndet, eller vad ska jag säga, den, den, eh, de grupper som startade det här upproret i Donbass, deras ledare. Men han sitter ju fängslad, så han lär inte få ställa upp i valet. Mm. Men han har ju liksom anmält avvikande åsikt och den nu döde Prigorsin och hans anhängare hade väl också velat ha en kandidat om inte Prigorsin själv hade ställt upp. Däremot alternativa kandidater som inte vill ha kriget, de tror inte jag kommer att synas. Det är ju en sån som har anmält sig, en, en kvinnlig lokalpolitiker. Problemet med det är att skulle hon bli godkänd av Putin, av valkommissionen, att få ställa upp som kandidat, då kommer väldigt många väljare att tro att hon är bara ett alibi. Hon är inte, det där är inte ärligt. Det är något som de har gjort upp med Kreml, att hon ska få vara bara i fred och driva mm. den här kampanjen. Mm. Så att det där är, det är ett hopplöst utgångsläge för dem som har en rejält annorlunda syn på hur Ryssland ska se ut i framtiden. För vi får ju nästan utgå ifrån att, att Putin kommer bli omvald och med det då sitta sex år till. Finns det någonting som talar för att, att han någonsin kommer lämna platsen som ledare för Ryssland? Nej, alltså det som eh, talar emot honom det är hans ålder. Eh, han råkade vara inne ganska tidigt på medellivslängden för ryssar och han har ju då passerat den. Han är 71 år fylld. Så att uh, han, han uh, kommer då under den här perioden att mer och mer överstiga medellivslängden, framförallt för ryska män. För ryska män har ju betydligt lägre medellivslängd än ryska kvinnor. Så att, uh, ålder och sjukdom är, är nog det som mest sannolikt tar honom. Ett oväntat stort bakslag i Ukraina skulle ju kunna vara ett problem, men det, det syns ju inte riktigt på horisonten. Mm. Men, men, Lyckas Ukraina till exempel spränga Krimbron och göra Krim ännu mer isolerat än det är, då blir det en kännbar prestigeförlust. Och det tror jag är det den ukrainska militären kommer att rikta in sig på nu när det har visat sig svårt att flytta på fronten. Men kan man med hjälp av... När man får flygplan, när man får mer robotar... Får man den typ av hjälp som man behöver så kommer man att försöka slå ut luftförsvaret på Krim och angripa känsliga mål. Och då är det främst flotthamnen Sevastopol och den här bron. Mm. Vi ska faktiskt också prata om tre saker som har varit till Putins och Rysslands fördel under 2023. Malcolm Dixelius, du har tagit med dig en liten lista. Och den första punkten på den är det sjunkande stödet för Ukraina. På vilket sätt spelar det Putin i händerna? Ja, han nämnde ju det själv här, att västvärlden har tröttnat på att stödja Ukraina. Och Vi vet ju att det är demoraliserande i hög grad för Ukraina. Ukraina har ingen egen krigsindustri, det påpekade ju också Putin. under det här talet. Och Då ser han att, att Ukraina kommer inte kommer att kunna fortsätta strida om det inte kommer pengar och vapen från väst. Och Splittringen i EU är ju uppenbar. Eh, den här... Samtidigt som det här talet hålls så samlas nu EU-ledarna till toppmöte i Bryssel och ska där avgöra om Ukraina verkligen får grönt ljus för förhandlingar om medlemskap. Otroligt viktigt, inte minst rent moraliskt. Även om de inte blir medlemmar i morgondag så är det en skillnad, en oerhörd skillnad mellan att ha det där gröna ljuset eller att känna att, att EU tvekar på något sätt. Så det utnyttjar Putin till sin fördel. Men På vilket sätt gör han det? Ja, men han det? Det stärker hans tes att håller vi bara ut ett tag till så får vi förhandla på våra villkor. Och De villkoren hörde vi ju tidigare nämna här. Det är liksom denasifiering och... Eh, eh, av militarisering av Ukraina. Mm. Och nästa punkt är att det går bättre än väntat för den ryska ekonomin. Varför? då? Ja, det är ju två saker som syns. Och det är ju att, eh, sanktionerna fungerar inte fullt ut. Man hade ju trott... Västerlandets eh, sanktioner skulle ju riktas då väldigt fiffigt mot alla delar som Ryssland behöver för, för att få sin försvarsindustri att fungera. Nu visar det sig att den där försvarsindustrin går ändå. Det läcker genom Iran, genom Kina, från andra håll. Dels västerländska komponenter och rätt mycket kan också Kina tillverka själv som ersätter de här västliga komponenterna. Så att Det har gjort då att den ryska ekonomin plötsligt har stor tillväxt. Den tillväxten ska vi förstå är bara militär. Det är militärindustrin som står för dem. De, men det är pengar, det är omsättning. Det gör att den ryska staten ser ut att må bättre. Och sen eh, som en fotnot kan man ju säga att eh, oljest, som en av oljestaterna så kan de ju också applådera då åt eh, det här mötet i, i Dubai som slutade med att olja kommer fortfarande att vara en handelsvara för överskådlig tid. Och det bygger ju Ryssland mycket av sina statliga finanser på. För annars hade man ju tänkt att de skulle förlora väldigt mycket pengar på kriget. för Det är ju kostsamt för ryssarna, såklart, men även den ryska krigsindustrin fungerar. du var inne på ja, det. Den fungerar och den växer. och Det är det som Ryssland har använt den här andningspausen som man fick. Då. Det stod det lång tid innan Ukrainas motoffensiv kom igång och sen visade det sig att den skadade inte den ryska armén särskilt hårt. Man klarade att hålla sina positioner. Och Det verkar ju vara det mål som han realistiskt hoppas uppnå. Det är att någonstans i slutänden få behålla det man nu ockuperar. Mm. Och det är då tre exempel på, på saker som talar till, till Putin och Rysslands fördel. Men om man tittar åt, åt andra hållet, då, vad, vad har de emot sig? Så att säga? Ja, emot sig har de ju fortfarande det faktum att de är inte är självständiga. De, har, de är otroligt beroende av Kina, eh, som Amatörhistoriker så skulle ju då Putin kunna se tillbaka i historien senast man var beroende av ett österländskt land som eh, Kina är idag. Eh, alltså en partner som Kina är, det vill säga en överlägsen asiatisk partner. Det är medeltiden. Det är dit Putin är på väg med, med dagens Ryssland. Man sätter sig helt i beroendeställning till Kina. Och det talade han om som en punkt på dagordningen väldigt tidigt i det här talet. Det var att Ryssland måste ha högre självförsörjningsgrad. Vi måste bli bättre på att göra de här sakerna själva. Och det är svårt under pågående krig. Vi säger stort tack till dig, Malcolm Dixelius, Och Vi på Aftonbladet vi kommer såklart fortsätta att ge er senaste nytt.